Jag tror att Pargas centrum behöver faktiskt en facelift. Den har sett ut 30 år som den är nu. Så om jag skulle vara i kommunalvalen och skulle vara fullmäktige, skulle jag starta en projekt som planerar stadens centrum helt ordentligt. Den kan man starta med små bitar, men som är viktigt är att man startar från en punkt och fortsätter varje år. Och liksom, om man har en snygg stad inom 20 år är jag nöjd. Men viktigt är att vi startar och har en facelift i Pargas centrum så att den är attraktiv både invånare som nu är här men också för turismer och nya invånare. Vi måste ha en attraktiv skärgårdsstaden.